Hallå, hallå och välkomna tillbaks till Resident Evil igen. Ska vi se, vad fan var det? Där var det. Kassaskåpet. Jag såg det. Kombinationen står ju fan på sidan, för i helvete. Det står ju till och med i lappen. Jag kollade denna sidan, men jag kollade aldrig andra sidan. Jag ser här, det är 2, 12, 8. Vänta nu, vilket håll var 2? Vänster, okej. Okay. Fuck. Okej. Okay. 2. 12. 8. Okej, okay. Okay, jag tror det var andra hållet först. Kult. Ooh, är det till? Shotgun. Nice. Ta det, blir den ännu större nu eller? Varför knappar jag högerklick alltid på skiten? Vad säger du då? Vad menas med det? Och då laddar han samtidigt som han skjuter? Eller? Ja. Okej, okay, vi kombinar den med den. Okej. Okay. Okej, okay, vi har ju ingenting som vi kan prova, men... Jag vet inte fan. Jag märklar det. Ändå vi har nu det flamethrower och vi ska hitta de här jävla dörrarna. Vad fan var de? Okej, jag är ganska säker på att det var en här någonstans. Eller? Var det att detta var en vevskit kanske? Ja, det var det. Var det förbi här? Nu kommer vi upp till den där sista sån var, va? Har vi en? Nice. Vad är detta? Gunpowder. Skåp. Kom igen. Gött. Tomt. Nu blir jag ledsen. Oh fuck. Ja, vi kan putta den. Ah, jag trodde vi skulle behöva kniv för att skära upp skiten. Gött. Måste vi göra från detta hållet. Vad var det? Note. Varför är det inringat där? Och där? Och där? SZF. Kan det vara K till en sån? Det var en hiss. Det skåpet var ju här uppe i början. Var där uppe. Fan, ska jag behöva sticka dit och kolla sig om det är den alltså. Okej, okay, jag ska se här. S. Z. F. Gött. Nej. Fan, jag har ju inte den. Jag tror jag måste tillbaka till polisstationen och hitta någonting. För det känns som att jag borde haft den här nu. Okej, okay, ska vi se här. Kan vi använda den? Möjligtvis. Ja, det kan vi. Och vi åker upp. Åker upp. Machinery room. Vad fan har vi hamnat nu då? Och vad kommer vi stöta på här? Ännu mer! Det känns verkligen som att jag skulle ha haft den här egentligen. Ja. Finns något mer här? Nej. Ah! Har vi varit på andra sidan här? Någon gång tror. Eller? Fan. Vi är här nu. Men här står det att det ska finnas någonting att ta. Det enda som fanns det här, det var ju granat. Ja just det, den jäveln.
Fan det är nu vi är, det är typ stolen tror. Vet inte riktigt varför vi ska hit. Tyranten lär ju komma. Jag tar på shotgun för säkerhets skull. Ja just det, vi fick aldrig gå in här. Vad kan vi göra här? Kan vi hoppa ner eller? Nej, och vi kan inte komma över. Nu ska vi komma över för trappan där. Men den hissen vi kom med. Den gick inte använda igen va? Eller inte denna, men från typ den statyn och sådär var. Och hit. Jaha. Ah. Okej. Okay. Jävla gött, då kan vi dra en save på det. Jag har fortfarande tittat USB-skiten till Stars Office. Och där fanns ett safe. Ja just det, ska vi se om vi kan sticka till Dark Room där. Det var ju en del skit. Det kanske kan vara bra att ta ovansidan här. Möjligtvis. Spring igenom där så kan vi komma dit. Finns det ingen snabbare väg? Jo. West Office kanske. Undra om tyranten håller sig där borta nu. För han var ju där och hälsade på lite. Många skott hade vi, 3 stycken. För jag tror lyckan fortfarande här ute. Jag tror inte vi dödade han. För vi ska bara åt höger. Ja, det var han, jävlar. Lägg av! Fan då. 2! Vad fan händer? Kom igen. Helvete. Fuck. Okej, ska se vad de har att visa då. Vi tar den andra först. Och den är jättegammal. DCM, okej. Vad fan är det lockret någonstans? Kult. Och så har vi hiding place. Är det mikrofon där? Är det inne där, tror? Och där vet fan, är det, det måste vara hans kontor. Eller något. DCM i alla fall, okej. Jag säger något annat som vi har missat. Där har vi inte varit. Första våningen. Måste vi komma uppifrån då, tror. Kan vara så. Där har vi Chiefs Office. Där har vi inte heller varit. För det där inne kanske det kan vara. Jag kommer ihåg vilket jävla spel det är. Var han ska ha ett kontor och så ska han ha någon på sitt jävla bord eller någonting. Jag vet fan om det var tvåan eller vad det var. Okej, men det kan vara så att vi får springa upp där och runt. Och så ska vi ner va? G, helvete. och då kommer vi dit. Jag har inte varit här nere alls alltså. Eller? Okej. Okay. Är du fast? Nej, jag har inga sådana med mig. Hjärta har vi nog inte. Det är bara han. Gunpowder, nice. Hej! Okej, kan vi vara färdiga med den äntligen nu kanske? Nice. Gött. Jag kommer ihåg detta från tvåan. Gunpowder. Okej, vad har vi här då? Åh,
Oh, nice. Okej, en låda. Där kan jag sätta juvelen. Nice. Men så är det så här i tvåan. Det är inte trasigt då. Undrar om det kommer när man spelar. Är man här inne med Claire överhuvudtaget eller? För det ska vara någonting som händer där som inte jag ska säga då. Det verkar ju lugnt. Och så behöver vi fortfarande diamant... inte diamant, hjärtnyckel för att öppna den. Och det är inte här det var en hiding place då. Är vi färdiga här? Ja. Okej. Så har vi förhoppningsvis bara en jävel här. Kan du öppna dörren eller? Wow! Det var jättenära ju. Har ingen kniv. Kan vi ta och elda upp han lite när han ligger ner? Eller du? Kan du stanna där? Nu måste du vara död. Skitsamma för jag har inte mer ammo att slösa på dig. Okej, vad hade vi? 6211. 6. Fuck. Fan. Fan. 6. 2. 11. Hej! Master of Unlocking. Ja, Muscle Break till Matilda. Okej. Och du gör... Kan vi examina den? Okej. Lite mindre recoil bara. Coolt, vi kör väl på det, varför inte? Nice. Okej. Ska säga, nu ska vi bara tillbaks ut hit. Sticka ner till lådan. Ja, just det. Jag hade glömt att hon ligger där borta. Nej. Ada. Jag hade glömt av det. Okej, ska säga, kan vi undersöka denna lite? Vad fan var det som lät? Okej, kan vi... Har jag undersökt den? Okej, combine. Så, nice. Och vad får vi? What? Vänta, nu finns det ett USB där i kanske. Nice! Fuck, nu måste vi tillbaks dit. Gör lite mer shotgun-ammo. Och är den där nere som var inglasad? Men vad fan det nu var för något. Jag kommer inte ihåg hur det såg ut. Vad skulle man sätta in en sån bricka där med, tro? Jag ska säga, vi ska upp en våning. Jag kommer inte ihåg om det var massa skit där. Skitsamma, jag säger att vi bara kör på här nu. Så, gött. Gött, gött, gött. Jävla framsteg, använd den. Så. Okej, händer inget, händer inget. Var väg. Okej, så om vi tar denna här nu är det sista vi behöver göra. Coolt. Okej, nu sticker vi ner och så kollar vi om vi kan sätta in den brickan eller den här längst ner. Okej, kan vi sätta in den här? Vad var det för något? Det kan vara så. Ja, det passar inte. Kan vi trycka på den igen?
Ah, kult. Sådär ja. Long barrel. Ska säga, kan vi, vad står det om det? Reduce recoil, extra speed. Så mer damage, okej. Okay. Kan vi göra något annat förresten? Okej, okay, kombinerar vi den med den då. Tar den också upp mer plats nu? Ja, fuck. och den behöver vi inte. Kult. Jag tror faktiskt inte det finns något mer att göra i polisstationen. Jag har en liten herbskit där att hämta. Sen så behöver vi heartkey till allting. Och det finns inget mer att hämta någonstans heller. Så vi måste få den någon annanstans. Vi ska över dit. Där var någon annan dörren. Okej, så måste vi sticka tillbaka och hämta någon jävla. Vet fan om det spelar någon roll vad det är för något. Jag kommer inte ihåg vad det var som var där från början. Så, funkar du eller? Nice. Får se om det fanns någon kvar på andra sidan. Det går lite ryckigt där alltså. Okej, du kan gott ligga där. Så. Nu är vi färdiga med den. Gött. Framsteg. Okej. Fan var det? Var det allt? Jag trodde det skulle finnas något viktigt. Ah, vad fan. Vad var det? Large. Ja, dubbla mängden ammo. Ska vi göra mycket shotgun? Kanske? Och det var inte mycket. Kan jag säga att vi får sticka tillbaka dit och se om vi kan få väck den där jävla skiten därifrån. Okej, okay, passa på att testa denna. Jävla tid det tar för den. Var det ett headshot på den andra jäveln med? Kom igen, kom igen, kom igen. Ta lugnt, ta lugnt. Missade. Nice. Här har vi den. Hur fan hittade jag hit? Tada! Okej. Aha, det var här vi inte kunde. Ja, det var där de var trasiga på andra sidan. Nice! Gött, gött. Men det finns ingen save eller låda någonstans, för jag vet inte fan. Mycket skit jag behöver där. Det var kungen och drottningen där. Fast ska jag sticka och hämta den skiten först eller? Helvete. Okej, okay, ska vi se hur vi kan göra detta. Där har vi king. Jag tog med alltihop. Vänta nu. Fuck, var så jävla lätt? Helvete. Okej, bara att någonting händer här nu. Fuck.
Kom igen, kom igen, kom igen. Det är andra ljud, va? Eller? Okej, jag oroar mig för inget. Fuck, gick fel håll. Helvete. Lät nog så här innan också. Eller hur? Jag känner inte igen detta. En liten bit kvar. Vad fan kan hända egentligen? Fan vad det ska plaska så jävla högt då. Så. Perfekt. Mycket bra. Okej. Okej, vi gör så här. Vi vet att hästen ska vara här. Rup, in med dig. Och sen så ska... Okej, Rook och Knight är på samma. Vet inte om de ska vara jämte varann, men vi sätter in han... Är det den? Ja, sätt in den där. Okej. Bishop och Queen är inte jämte varann. Queen och Rook opposite. Kanske inte exakt, men... Så Queen ska in här. Och där hade vi en pawn. Och så står det att vilka... Bishop och Queen är inte jämte varann. Okej, så då kan ju inte den vara där. Då måste den vara här. Eller på den sidan i alla fall. Kungen kan ju vara jämte drottningen. Makes sense kanske. Okej, om vi byter plats på dem då. Hej! Nice. Save Ada. Ja. Men det tar vi nästa gång. Men en del framsteg känns det som. Men som sagt, ni får ha tack för när jag har tittat och allt sådär skit som vanligt. Så får ni ha det gött nästa gång. Så syns vi då, ska vi rädda Ada. Adjö!